Yes, hej och välkomna till SVTV kan vi kalla det. Det är vår lilla studio vi har här på Lysgränd 1. Vi har ju gjort så nu i snart 3 veckor. Har vi kört livesändningar varje vardag 13.30 och nu är vi på det igen. Och idag har vi en jätterolig gäst. Du får presentera dig själv. Du heter... ja, tack så mycket för att du får vara här. Elinor heter jag. Elli. Ja. Hej Elli. Ja, jag dansar. Ja. Mm. Och jag vet att vi har ju träffats förut för länge sedan. Ja, det har vi. Då du höll till ute på Bäckby i kulturhuset där som vi hade då. Yes, jättebra. Och du är jätteduktig. Då jag har ju sett dig här nu på förmiddagen och du har tränat lite grann. Och det, ja, du är fantastisk. Tack så jättemycket. Jättebra. Så idag ska det här handla om dans. Och det är ju breakdance som du håller på med. Ja, jag främst gör det. Ja. Absolut, ja. Ja. Och breakdance, vad är det? En speciell genre har jag fattat. Jag är ingen bra på dans, så därför frågar de här dumma frågorna. Men breakdance är alltså en speciell genre har jag fattat. Ja, det är det. Det ingår ju inom hiphopkulturen då. Ja, Och hiphopkulturen har väl 4 element. Som är då 1, det är graffiti. Det är rap. Det är DJing, alltså de som scratchar, DJ. Och sen är det breakdance. Kul! Ja. Ja. 4, ja men det är bra, det är 4 elementen, det låter riktigt sådär astronomiskt. Ja, ja. Så det är en stor del av hiphopkulturen. Härligt. Ja. Och vad ska vi göra idag då? Jo, jag har tänkt att du ska få visa lite grann hur det här går till. Precis. Berätta lite grann om dig själv och sådana saker. Och just nu, vad håller du på? Nu är det ju som det är ute i världen så här, men vad håller du på med just nu? Just nu undervisar jag väldigt mycket dans, både... Det är allt från barn till vuxna faktiskt. Mm, mm. Alla möjliga åldrar. Både i Stockholm och i Västerås. Mm. Så, om det är någon sen efter programmet som känner att det här skulle jag vilja göra, då ska de kontakta dig? Ja, jättegärna. Bra. Superkul. Härligt, ja. Härligt. Men jag tycker vi ramlar in direkt på pudelns kärna. Jag kommer ju vara den här som inte vet någonting om det här. Jag har bara sett sånt här. På SV här nu då, SV. Så har vi har ju graffiti, vi har haft graffiti och vi har ju DJ-kurs har vi, och vi har ju sådana saker. Men just nu har vi ingen dans, nej. Tyvärr. Nej. Men kanske till hösten, kanske du skulle kunna vara med och hjälpa oss med det. Vi får se vad som händer. Ja, ja, bra. Men om vi börjar från början då. Okej, breakdance. Ja. Om du skulle lära mig nu och jag känner att jag vill börja med det här. Vad är det för någonting, hur börjar man lära sig det här? Finns det några första moves, några första rörelser som man börjar med? Ja, absolut. Mm. Det beror såklart på vad man har för möjligheter och tillgångar till träningsplatser, exempelvis. Mm, mm, mm. Men något som man alltid kan göra hemma, det är ju träna på exempelvis den stående delen i breakdance. Ja. Som kallas för top rocks. Okej. Okay. Ja, så det är det krävs inte jättemycket yta för det, som det kan göra när man väl tar sig ner på golvet. Okej. Okay. Ja. Så top rocks. Ja. Härligt. Kan du visa någonting på absolut, oss? Absolut, kan jag göra det. Okej, okay, vad tänkte du visa för mig då? Jag kan visa en klassisk two-step. Okay. Eller Indian step, som det kan kallas. Okej. Okay. Ja. Yes. Den ser ut så här. Den kallas för two-step för att det är 2 olika steg. Mm. 1, 2. Så den ser ut, när på följd ser det ut så här. Okej. Okay. Sen så handlar ju breaking väldigt mycket om kreativitet och personlighet. Är det där fortfarande samma move, bara att du utvecklar det? Alltså, så att precis. Du... ah, aha, okej. Okay. Aha, okej. Okay. Ja. Men det där är ganska... Vad fränt. Nu vart jag så här, okej, vad fränt. Men jag menar, alltså, om man kan just... För jag såg att du kör mycket lika med fötterna och gör mycket med olika moves med överkroppen. Okej. Okay. Är det också nu då... Är det där man sätter sin personliga prägel på ett sånt här steg? Ja, precis. Alla dansare, alla breakdansare är lite olika. Men vissa väljer att tycka om att köra mycket grunder och hålla det väldigt rent. Mm. Det handlar om en stil och en personlighet. Och hur gör du då? Jag försöker väl utgå efter mig själv. Vad jag känner och musiken, vad den ger mig för känsla. Och såklart så försöker jag väl vara lite kreativ också när jag är på bra humör. Ja. Okej, okay, humör. Bra sagt. Ja. Så du menar alltså om du
Jag kan bara jämföra med musiken. Mm. Jag håller på med musik och jag vet vilken kraft det är. Mm. Och jag får fram att det är samma kraft inom dansen. Mm. Så att om du säger att du kanske känner lite deppig, går upp och så kör lite mos, kan du bli glad då? Ja, absolut. Så det är samma liksom energi och kraft i det? Ja, det tycker jag. Jag dansen har ju varit en väldigt stor del av mitt liv och jag tror att det är därför det har gått, jag har gått en väg som jag anser är hälsosam. Mm. Ja. Bra. Så det har varit en stor del av mitt liv. Och du, låter så förnuftig, det är helt underbart. Ja, det är jättebra. Men du, nu vet jag att jag får alltid kritik när jag sitter i soffan. Att jag pratar. Och det är för lite musik och det är för lite så här. Så att, okej. Okay. Men om du skulle slänga på en låt nu och utgå från de här stegen som du visar, det här steget dubstep, two-step. Two-step. Ja. Ja. Skulle du kunna göra något sånt mot, mot någon låt och sen röra till det och se hur du får till det? Mm. Och utveckla. Eller vill du köra en hel dans med massa olika moves på en gång? Det känner du för? Jag kan ju börja stående och sen kan jag ta mig ner och fortsätta det. Ja, för då kanske du skulle kunna komma tillbaka och säga att nu tänker jag ta mig ner och så gör det också. Går det att göra så? Ja, det går bra. Nu kommer men det känns nog skönare att kunna ha allting rätt. Ja, men gör det. Och sen kanske efteråt kan du förklara vad du har gjort för olika rörelser då, kan vi säga? Ja, precis. Härligt. Ja, men då så. Absolut. För då gör vi så här medans du sätter på någon musik och vi ska få igång det. Så ska hon visa helt enkelt hur det här går till i verkligheten. Det tycker jag låter jättespännande. Idag har vi ju Paolo bakom kameran igen. Han står och gömmer sig där. Vi är i ett annat rum idag. Vi är i blåa rummet som det heter. Och det, varför heter det blått då? Ja, det undrar jag med. Vi har bara sagt olika färger på rummen. Men jag måste säga att utsikten här och ljuset är helt fantastiskt här. Det är, och man blir glad av ljuset och det är blå himmel och så har vi duktiga Ellie här. Så här där kan bli bara bra. Och som vanligt så vill jag att ni visar jättemycket tummar för att gilla det här. Kommentera gärna, fråga gärna dig. Och sådana saker. Så att, vi ska se. Nu ska vi sätta igång där så måste jag faktiskt röra på mig. Jag ska inte gå härifrån. Ska vi se. Ska jag sätta igång den? Ja, gör det. Yo, Mac, I don't even understand. I'm in the bad hat. I'm X-Fi, sitting on my bladder. I got the data, turn your body into astronaut. And just like a piece of sizzling, your fingers on my stomach with the eggs and grits between. The king is what I mean. My man, get a cup and put some change inside your hand. Now hold up, let's make this the mission. Everybody, let's agree that MCs need a mission. The funk's my only issue. I bet your mama miss you, and I bet the Mac, they go off like an MX missile. No more for your whining on the charts climbing as I make the phone kick it out with all the vanilla. And if you didn't know who's rhyming, I guess I'm gonna say Craig Mack with perfect timing. You won't be around next year, my rap's too severe, kicking my flavor in your head. Here comes a brand new flavor in your head. Time for new flavor in your ear. I'm kicking new flavor in your ear. Mack, brand new flavor in your ear. Craig Mack, 1,000 degrees. You'll be on your Härligt. Men du, vad duktig du är. Tack så jättemycket. Men du, det där var... Nu hör jag att du blir lite anfad. Jo då. Så då är min nästa fråga. Så att det kräver lite... Man måste vara lite tränad för att göra det här. Ja, absolut. Jag förstår det. Du står ju på en hand. Alltså det är ju rena gympapasser. Ja, det blir det efter ett tag. Ja, det förstår jag. Men du, där var det ju inte bara two-step nu, såg jag. Nej. Nej, men kan du förklara, har du någon namn på någon annan move som du gjorde där? Ja, jag har en... Jag gjorde lite six-step bland annat. Nu vet jag inte riktigt vad jag gjorde, helt ärligt. Men... Ja, men du, är det så det funkar med dansen att man går in och... Man har grunderna i bakhuvudet, antar jag. Ja, precis. Och så gör man, man har liksom inget pattern, alltså inget mönster, utan vi kör på. Ja, det... Är det så det funkar? Ja, vissa, det som sagt, det är lite från olika personer till andra personer, liksom. Mm, mm. Vissa väljer ju att ha sina små kombos. Aha. Som man har för att, ifall det är så att man exempelvis ska ut och battla, så kan det vara skönt att ha några kombinationer. Att slänga fram om man inte vet vad man ska göra. Nu kan jag säga så här. Jag kommer ställa de här dumma frågorna. Så då går vi tillbaks. Battla. Förklara. Vad är battla? Battla. Det är ett sätt att tävla på. Mm. Mm. Att utbyta tekniker och visa vad man har skapat och varit kreativ med. Är det som en duell? Ja,
det skulle man kunna säga. Där, ja, precis. Så det finns en, men finns det då, ska man försöka då glänsa över den andra, är det så? Eller vad går det ut på egentligen? För tävla för mig, det blir så, ja, jag vann och du förlorade. Eller, ja, eller vad går det ut på? Det är, alltså, breaking, i breaking-scenen så är det väl generellt lite hårdare. Kanske i attitydsmässigt. Okay. Men det betyder ju inte att man är osams. Nej. Eller att man vill någon typ utav... Att man vill någonting illa, utan det är battle. Ja. Och som allt annat, fotbollsmatcher. Mm. Man bråkar inte, men man ska vinna. Liksom. Ja. Bra! Så det, ja. Ja, men det är bra. Så det, ja. Men du, då måste vi gå in på det här med battling och sen då, duell. Om man då tar det och ställer det med till exempel... Man spelar ett spel eller man spelar fotboll eller vad som helst. Mm. Så är vi ju så tråkiga här nu i världen att man har ju... Det finns ju fotbollsligor för tjejer och fotbollsligor för killar. Mm. Hur är det inom dansen? Mm. Blandas det eller är det tjej mot tjej eller är det tjej mot kille eller är det... Hur funkar det? Om man tänker... Det finns ju... Nej, jag skulle säga att det är väldigt blandat. Härligt. Det är blandat. Ja, men det är fantastiskt. Det ser lite ut, beroende på om man väljer att köra 2-2. Mm. Kör man ensam. Vissa battles har B-boys och B-girls. Okay. Så då, i den tävlingen då kanske man väljer att köra bara killar mot killar. Mm. Andra tjejer mot tjejer. Men generellt så är det blandat. Vad gillar du då? Jag tycker om det är blandat såklart. Mm, mm. Ja. Ja. För att jag har jag tycker inte att det har någonting med om vad man är för kön eller vad man... Nej, men det tycker inte jag heller. Det är dansen man fokuserar på och glädjen i det. Ja, bra. Mm. Kul. Men du, okej. Okay. Ja, nu har du hämtat andan, säger jag. Ja. Det är bra. Ja, ja, precis. Det är bra. Mm. Men du, jag tror säkert att folk vill se lite mera dans. Så vad kan du bjuda på nu då? Ja. Kan vi försöka köra lite tricks då? Kanske lite power moves. Det är inte min starkaste sida. Nej, men vi får se hur det går. Ja, men jag kan väl visa någonting som är lite mer... ger en lite mer wow-känsla. Jaha, okej. Okay. Kanske. Jag kan testa. Ja, men gör det. Go for it. Det är jättekul. Medan du gör det i ordning här nu så kan jag säga så att vi håller på med... Idag är temat dans och breakdance. Och vi har Ellie här. Som, du ger ju danslektioner också. Du jobbar nere på, vad heter stället i Västerås? Art of Dance. Art of Dance, ja, precis. Just det. Jajamän, ja, jättekul. Och hon är här för att visa. Och du är jätteduktig. Visa hur det går till. Och vi kommer försöka gå igenom det med moves och sådana saker. Mm. Så att, ja, men vi får väl se något till då. Ja, ja, bra. Se det går. Ja, nej, men det går jättebra. Slänger på lite musik här. Boom. This bad MC with stamina like Booster up. I went out there for them MCs for dinner. You're crazy like that glue. That play that true. And I'll do my 1-2. That's sick like the flu. Boy, I flip boy all the time. Cause boy, time is where it ain't worth the time. Seems like there's no competition in this track where it's expedition. You come around and knock your opposition. Knock them out. No play. You can ever dig a grave. Move the back. I went back in black. Make it see best graphic. And here comes a brand new flavor in your head. Nu missar jag. Jag tappar micken i golvet. Jag missar dig. Okej, men vad gjorde du för moves nu då? Jag körde en flare till att börja med. Och vad, kan du visa det? Mm. Ja. Det är faktiskt jättehalt. Ja. Du får göra det bästa situationen. Ja, absolut. Ja. Wow. Ja. Det var en flare. Det är en flare. Det slår jag på mitt ensläng. Bra jobbat. Du måste ha bra balans för det där. Ja, det handlar väldigt mycket om viktöverföring. Ja. Det är tekniken, styrka skulle jag säga. Ja. Självklart styrka också. Men hur länge har du hållit på nu då? Jag har hållit på... Jag började dansa när jag var 14. Mm. Och då började jag dansa breakdance. Mm. Men sen så... Det har alltid varit med mig där bak. Mm. Men det har varit gott i perioder av vad jag har fokuserat på. Okay. För att man har blivit inspirerad och testa nya stilar. Ja. Och
utvecklas så mycket som möjligt. Så att jag skulle vilja säga de senaste 2-3 åren har jag väl mest fokuserat på breakingen då. Okej. Okay. Och valt att ta det i famnen. Ja, men då har du hållit på ungefär 10 år nu eller? Ja, inte kanske med breakdance men med dans. Ja, ja. Ja. Härligt. Jag kommer sätta så snackar lite till. Men okej, okay, det där var en flare. Ja. Ja, precis. Men alltså jag är så dålig på att dansa, måste nej, fråga. Nej, det är ingen fara. Du sa nyss att det var halt på golvet. Mm. Så vad är jag vet att viss dans kräver dansmattor. Vet ja. Jag. Nej. Och det, alltså jag trodde, vi tror att det är bra att det är halt, men du menar att du det är bra att det är halt. Ja, men inte det, för halt menar du. Det är jättebra att det är halt för att då kan man har lättare till att snurra. Mm. Och allting blir mycket lättare när det är lite halt. Mm. Men så länge man har fotfäste. Ja, jag förstår. Ja. Ja. Det, och det är väl det jag känner är lite svårt. Men annars... Men apropå när jag bara, om vi byter spår lite grann nu då. Du sa att du är i Västerås och i Stockholm. Ja, precis. Är det någon skillnad? Ja, det är det. På vilket vis? Okej, Stockholm är större. Finns det flera som håller på? Ja. Jag tänker på mentalitet, hur man dansar. Berätta, vad är det för skillnad mellan Västerås och Stockholm? Om du kan det. Jag kanske inte ska prata mycket breaking nu, för jag är inte jättemycket och breakar i Stockholm. Nej. Men jag har vänner som breakar där. Mm. Och jag tycker att de har mer träningar. Aha. Mycket mer träningar. Där de har tid att lära sig och lära varandra och utvecklas. Mm. Vilket jag tycker är superbra. De är ett större antal breakare där. Mm. Och här i Västerås är det väl raka motsatsen då. Okay. Inte mycket öppna träningar. Inte många breakdansare. Det finns några. Och jag tvekar inte på att det är någon som är hemma och dansar lite för sig själv. Mm. Men av dem man ser så är det inte många. Men du snackar om öppna träningar. Snackar öppna om träningar. Ja, lektioner inför många stycken. Det är det du snackar om. Ja. Ha, okay. Öppna träningar är ju de träningar som är öppna och alla är välkomna. Det kostar ingenting utan det är ett ställe där alla får gå och träna. Mm, mm. Ja. Men då borde vi ändra på det. Det tycker jag definitivt att vi borde. Ja, det borde vi göra. Om det är som du säger att vi ligger lite efter Österås, då måste vi ändra på det. Sen handlar det såklart om budget framför allt. Så att det ska kunna få vara gratis för alla. Det handlar om intresse. Men budget som du säger nu. Mm. Vad krävs det för att starta? Jag menar om du säger det med ett hockeylag, då är insatsen ganska stor. Du ska köpa grejer och hejfadrittan och du. Men vad krävs det för att komma till en öppen träning för breakdance? Det beror väl lite på hur... Jag skulle vilja säga att det mestadels kanske är lokalhyra. Ja. Och plats att vara på. Jag tänkte mer personligt. Krävs det speciella kläder, speciella skor? Nej. Nej. Du får komma hur du vill. Ja. Det du känner att du kan röra dig i och det du... känner dig bekväm i, helt enkelt. Bra. Ja. Ja, men så det är bra. Utsidan har ingenting med det här att göra. Nej, härligt. Vad kul. Det är väldigt individuellt. Ja. Men du sa, om vi backar lite grann, så sa du det här med battle och duell och sådär. Mm. Att man kunde köra en och en och två och två. Mm. Alltså är det blir nästan ett lag. Ett lag mot ett annat lag. Ja, det finns crew battles också. Ja. Där man har sina crewn då. Mm. Och väljer att battle mot andra crewn. Aha. Så kan man ju köra, ibland är det 3-3, ibland är det 2-2, 1-1. Ja. Men kör man samtidigt hela laget då, eller går man och klappar varandra på axeln, nu är det inte med mitt lag? Och... Det är lite, också lite olika. Mm. Det brukar se ut så att det är en som kör i taget, okay. Tills alla har fått köra en rond var, om inte mer, beroende på battle. Men ibland så har ju vissa crew förberett en liten kombination utav en liten mer showbaserad kombo som de väljer att lägga fram. Okay. Och förhoppningsvis då kanske de får ett svar tillbaka utav den andra gruppen. Med någon liknande. Ja. Okej, okay. Ja, har du någon mer du kan visa här upp? Någon dans eller någonting sånt där? Jag kan visa en hjulning. Eller en variation på en hjulning. Ja, ja. Jag ser att du gnider ofta skon där. Du får bort damm. Ja, det är det. Okej. Okay. Ja. Okej, okay, hjulning. Ja, det är synd att det inte är hjul igen då. Ja, men precis. Okej. Okay. Det ser ut så här då. Okej. Okay. Ja, som sagt. Ja, ja. Här
Okej. Okay. Blir det julning? Ja, det är bra. Det gillar vi. Oj. Jaha. Okej. Okay. Ja, men det där var ju precis som du sa, en variant av julning. Ja, precis. Okej. Okay. Ja. Som du gör i cirkelform alltså. Och det är lite roligt, för vi jobbar ju i cirkelform på SV. Det är en studiecirkel. Ja, precis. Det var lite lustigt där. Jag hoppas att det har varit en poäng där. Eller kanske en tumme upp för den. Men okej. Okay. Men du, om man säger så här nu då. På den nivån du är nu. Och det är ganska hög nivå. Tycker du det? Tack. Ja, det tycker jag. Tar det 10 år att komma dit? Eller har du liksom... När kände du att du var, har du varit så duktig ett tag framöver nu? Eller lär du dig varje dag? Eller hur funkar det liksom? Som sagt, jag har inte fokuserat på breaking än. Det jag visade upp nu har väl kommit de senaste två, tre åren tror jag. Och för att jag har valt att dansa andra stilar, jag har utbildat mig. Och jag är väldigt öppen när det kommer till dans, men har breakingen som någonting som står mig väldigt nära. Och kommer alltid göra det, så det kommer vara min prio. Men som du säger att du har lärt dig andra grejer. Varför har du gjort det då? Varför vill du bli bred? Eller tycker du att det är en styrka? Ja, det tycker jag. Får du inspiration av andra dansare? Ja. Kan du sno någonting från typ... Nu vet jag, jag kan ju knappt dansa, jag kan bara vals och sådana saker. Men kan du sno någonting från en annan slags dans och bli inspirerad och få in dig i din breakdans? Ja, självklart. Och det är mycket därför jag väljer att göra det. Mm. Just för att jag får lära mig olika saker och kan välja att göra det till mitt eget. Ja, kul. Ja. Okej, nu skulle jag vilja se en dans igen med lite musik. Ja, okej. Okay. Ja, det är bara att köra hårt nu. Absolut. Ja. Under tiden, Paolo, har vi några kommentarer? Ja, det har vi. Det finns Kattis från Köping. Vill se Pelle. Några mos på dansgården? Nej. Och Lisbeth säger så här, det är som att se sig själv. Oj, vad duktig hon är. Härligt. Och sen Monica Stolpen och Lin, hon tummen upp. Hej Ellie. Åh, fin. Ja, vad bra. Vad glad vi. Ja. Kul. Ja, okej. Okay. Ja. Då blir det lite musik och lite dans igen. Jag måste bara säga det att när jag sätter igång musiken så kan det förekomma svordomar och grovt språk. Det är svårt när det kommer till hiphopmusiken att hålla det väldigt rent. Okay. Det är bra att du säger det. Det är jättebra. Ja, det är jättebra. Ja. Come on with the come on get down with the get down. Come on with the come on get down with the get down. Come on with the come on get down with the get down. Come on with the come on get down with the get down. Come on get down with that artifact set. Where kids get taken, the beast bound to them. We're swimming in the industry, BC. We gotta be the next shit that kicks the brothers ain't got it. In this rap shit, ain't no time for the dilly dally pally. No election, the gasoline alley. Blow up mass. Jealous hold the props, see the shit never stops. I'm just looking for my girls, not styles we make, never fake. Broke breaks and every creep, all freestyles and dirty ass copy. Och nu vart det på huvudet. Ja, nu blev det den har jag väntat på hela dagen. Ja. Det är nämligen så att den bilden vi la ut och på här igår, tror jag vi la ut den. Jag bara kände, wow, vilken bild. Tack så mycket. Ja, fantastiskt. Det är bara, jag tycker det är helt fantastiskt. Det är jätteroligt. Och nu gjorde du en sån där. Ja, det blev lite grann. Ja, kul. Det är inte min bekvämaste sida att... Jag tränar fortfarande på att ta mig upp i de positionerna. Okej. Okay. Det är en sak att stå på huvudet. Mm. Och det är en sak att snurra på huvudet. Och det är ett sätt att, eller en annan sak att ta sig in på huvudet. Mm. Okej, okay. Ja, det förstår jag. Men du, det är, eftersom dans kräver mycket av kroppen, tränar du för att och behålla balans och styrka och sådär? Ja, det gör jag. Det gör jag verkligen. Hur ser det ut? Jag tränar lite varierat. Jag försöker hålla min träning varierad. För det är det jag har hört och blivit rekommenderad av att det är det som ska få kroppen att hålla bra. Ja, ja. Att inte försöka hamna i samma mönster. Men jag brukar köra... Jag gymmar ju på First Class här i Västerås. Och jag brukar köra deras pass. Okej. Okay. Ja. Som jag tycker är väldigt effektiva.
De har ju sådana här grit-pass. Aha. Där man vissa gånger eller fokuserar man på styrka. Mm. Och andra fokuserar man på det lite mer atletiska delen. Mm. Springer, försöker hålla igång och göra. Mm. Även fast det är den biten som jag mentalt måste ta mig ut och göra. Jaha, okej. Okay. Springa är inte det jag tycker är roligast att göra. Nej, men det är viktigt och det är bra. Sen, ja. Men det är jättebra. Och om man säger så här, för jag hör att du blir lite flåsig. Mm. Ja, och det förstår jag. För det ser ju lätt ut. Och det är bara för att du gör det att se lätt ut. Och det är för att du är vältränad. Så funkar det mycket. Men som kondis och grejer så här. Och längden, nu har du dansat korta avsnitt. Hur länge pallar man att dansa innan man blir... Alltså, dansar man en minut eller kan man dansar man långa avsnitt? Förstår du vad jag menar? Alltså om jag tänker typ träningsmässigt och i battlemässigt där man... när man utsätter sig i de situationerna så brukar det kanske vara från minst en halv minut till max en minut då. Ja, jag förstår så det. Man kör just för att det är, man ska visa upp kortare solon. Men sen beror det på, man kan ju hamna i 7 ronder istället. Man får lov att köra de här 30-45 sekunderna i flera omgångar. Då tar det till slut på kroppen. Ja, det förstår jag. Verkligen. Så, men jag är inte jätteaktiv bättre just nu, men det är något jag vill bli bättre på. Mm. För det är en stor skillnad på att träna själv och sen ta sig ut och sätta sig i de situationerna. Men du, finns det tävlingar i breakdance? Ja, det gör det. Vad pratar vi? Finns det SM i breakdance? Det sägs att, jag tror till och med nu att breakingen ska hamna i OS. Oj! Ja. Jaha, så pass. Ja, jag är inte jätteinsatt i det där, men Nej. Det är vad jag har hört. Okej. Okay. Men sen finns det ju Red Bull BC One, en jättestor tävling. Det finns mindre battle som uppstår lite här och var i olika här delar i Sverige. Ja, det är lite överallt. Men det finns liksom ingenting typ i Västerås. Finns det några tävlingar i Västerås eller i Västmanland? Typ, man brukar kalla det distriktsmästerskap, kallar man det, eller sådana saker. Nej, inte när man kommer... Alltså dansskolorna här i Västerås har ju med i en dansorganisation. Mm. Men det är inte fokuserat på breakdance, utan det är disco... hiphop. De har lite en annan struktur på det hela. Okay. Men det är jättebra för att då får folk ändå lära sig, och barn och ungdomar, att hamna i de situationerna och få visa upp sig framförallt, träffa vänner, visa det man har tränat på, kanske få en pokal. Ja, precis. Men breakingen kommer ju från en mer underground sida som växte fram på gator och klubbar liksom. Så att Cityfestivalen brukar vara ett sånt tillfälle där vi har, då är det Sandro Gavino Bastias, tror jag han heter, om man uttalar det rätt, som har fixat lite battles här i Västerås på Cityfestivalen. Ah. Och även David och Niklas som har Improve Groove. Jajamän, de har vi haft på scenen också. Ja, ja, de är jätteduktiga. De håller på fortfarande. Ja, det gör de precis. Ja, det gör de. Jätteduktiga. Så att de har också fixat lite battles. Det är fortfarande väldigt för lite, tycker jag. Mm. Jag tillsammans med en vän har försökt, och vi har sökt pengar i år och för att kunna skapa ett event och battle, men vi blev tyvärr nekade. Och det kan ju bero på många anledningar, men nu är vi i den situationen vi är i dagsläget. Ja, då är det inte så mycket event som skapas. Det är det ju inte. Nu är det ju, och det är därför vi sitter här också. Men om det är någon där ute nu i sofforna som känner att det här är någonting för mig. Så här, om man vill börja lära sig breakdance. Mm. Gör man det i grupp eller gör man det enskilt? Om du skulle börja lära ut det i grupp eller lära ut det enskilt? Alltså mestadels så lär jag ut i grupp. Ja. Där man kan komma och ta mina klasser. Mm. Men jag är också öppen för privatlektioner. Är det något som är intressant och någon som är sugen på, så kan man ju höra av sig och så kan vi diskutera det. Ja, bra. Du, jag tänkte bara höra med våran producent. Finns hennes kontaktuppgifter? Det kommer finnas i kommentarsfältet. Det kommer göra det, ja. Jag har fått en fråga också, får jag ta den? Ja, gud ja.
Går du Nelly och utbildar dig i dans nu? För du var ju ett under redan från början, hälsar Monica Stolpe Nordin. Du var alltså duktig redan från början, men utbildade dig... Jag funderar på namnet. Monica jobbar som chef här. Aha, okej. Okay. Mm. Tack så jättemycket. Jag har utbildat mig och jag gick ut min examen år, jag tror det var 2018, eller ja, 2018 måste det ha varit, okay. Som jag examinerade mig. Då gick jag Danscenter Fryshusets yrkesdansarutbildning okay. På heltid i 2 år. Okej, okay. Okej, okay. Tufft. Och det är en väldigt bred dansutbildning, så den rekommenderar jag för de som vill det. Ja. Man dansar allt från jazz, ballett, modernt, hiphop, locking, popping, breakdance, A-listan är lång. Man får köra allt. Men du, för att ta det dit, måste man ha, nu försöker jag prata ut efter de som blir sugna på det här. Måste man ha en god kunskap innan man hamnar på Fryshuset, är det så? Eller? Ja, självklart. Det är ju en yrkesutbildning, ja, som alla måste andra. Ha tagit några steg dit. Ja, alltså gått ut gymnasiet framförallt. Ja, är väl ett, sen vet jag inte hur strikt de är med det idag, men jag tror att det är ett måste. Ja. Men sen så handlar det bara om passion. Så det krävs inga förkunskaper egentligen? Utan, eller är det, får man komma dit? Jo, och man gör audition. Ja. Ja, man gör det. Ja. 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 För både första och andra året. Så det är klart att man bör ha dans... erfarenhet innan, såklart. Ja. För det är en utbildning som är väldigt... den är väldigt... den pushar dig, helt enkelt. Bra, kul. Man måste verkligen vilja. Men vad händer när det här har lagt sig nu och det blir normalt här nu i världen och i Västerås? Man hoppas att det blir snart. Ja, det tror jag vi alla vill det. Mm. Men hur ser din framtid ut nu då? Vad vill du göra? Har du någon dröm? Har du liksom någon den där frågan har jag tänkt på jättemycket. Och just nu är jag bara öppen för allt. Så jag tar en bit i taget. Jag undervisar väldigt mycket. Och det är någonting som jag tycker är jättekul. Och något jag brinner för. Men jag skulle också gärna vilja börja jobba lite mer som dansare. Aha. Jobba mer och själv stå på scen. Och jag gör, ibland gör jag lite små gigs. Kanske med någon musikvideo. Mm, mm. Men jag skulle vilja jobba med föreställningar. Ja. Är det Stockholm som gäller då? Om man ska liksom vilja kunna leva på det här. Är Västerås för litet? Är det så? Nej, men jag tror att synen på Stockholm och Västerås är väldigt olika. För att det känns som att här i Västerås så har vi väldigt, väldigt mycket. Inte bara när det kommer till dans. Mm. Vi har mycket... Mycket konst har vi. Många konstutövare som är väldigt bra på det de gör. Men det jag tycker, det känns som att rapparna tränar lite där. Dansarna tränar lite där. Målare vet inte jag så mycket, jättemycket om. Men det känns som att alla håller sig i sina små hörn. Medan i Stockholm är det lite mer business. Mm. Där det är bra, positivt och negativt. Mm. För att jag tycker att konkurrensen och... Man behöver armbåga sig lite grann. Mm. Eller väldigt mycket i Stockholm. Ja. Och problemet här är att det inte finns någon business. Okay. Så att det är väl ett mål. Jag hoppas på att vilja få folk att komma till Västerås när det kommer till dans. Men du menar armbåga sig fram i Stockholm. Det, är inte det ganska bra? Att då måste man ju vara duktig för att våga kliva in i det här armbågeriet. Och känna att man absolut. Tror på sig själv. Ja, självklart. Man måste ju kunna... Tro på sig själv, stå för det man gör, absolut. Mm, mm. Sen handlar det också om vad det är för jobb man vill ha. Okej. Okay. Jag har inte jobbat jättemycket så jag ska egentligen inte uttala mig så mycket. Nej. Men av folk jag känner och som är väldigt erfarna så... det är inte alltid en väldigt fin bransch, om man får säga så. Okej. Okay. Okay. Men du... vill du visa något mer? Har du något mer du skulle vilja visa upp? Någon dans så där? Nej, men jag känner mig rätt klar. Du gör det? Ja, jag tyckte det var helt fantastiskt att ha dig här. Tack men du, kan vi få fram hennes kontaktuppgifter nu? För jag tror säkert många där ute är jättesugna. Och sen så vi pratar om och så, att du jobbar som danslärare och så där. Och har du tid för fler? Ifall någon skulle vilja höra av sig, har du tid för flera elever? Har du tid för flera klasser? Eller är du uppbokad och när det är tjockt? Alltså jag känner väl att det finns alltid tid. Mm. Det handlar om vad man väljer att prioritera. Ja.
Tar du nybörjare eller måste man ha kommit en bit på väg för att... Nej, jag är öppen för allt. Alltså, ja. Alla, jag tycker om att undervisa alla. Oh, vad roligt. Ja, vad kul. Olika sorters elever. Ja. Och vi här på SV, du skulle ju hemskt gärna vilja att Elle gjorde någonting hos oss också. Vi får se, kanske, kanske. Ja. Vi har ju ett nytt rum nere i källaren som vi ska inviga längre fram här. Ett medierum där vi ska få plats med dans, film, podcasting, studio och sådana saker. Mm. Så att, men jag tycker det har varit helt fantastiskt. Jag blir så, jag önskar att jag skulle våga göra det själv. Mm. Men jag är inte i den formen just nu, känner jag. Börjar man med Top Rocks? Ja, ja, kanske. Ja, ja, den såg enklast ut. Långsamt. Ja, precis. Ja, men ja, vad kul att ha det här. Och lycka till i framtiden. Allt tack sånt så jättemycket. Ja. Ja, jag vet inte, Paolo, vad säger du? Har vi någon fråga eller ska vi... Nej, ingen mer just nu. Nej? Men nu ska vi säga bye bye, ho ho, hej då då. Och sen att imorgon... Jag har faktiskt ingen aning vad som händer imorgon. Johan musikquiz. Just ja, det du ser. Det vi improviserar lite grann. Imorgon är det Johan. Våran Johan som kommer med akustisk gitarr och glatt humör. Och ska köra musikquiz och underhålla er. Det kommer bli jättebra det också. Jag vill tacka dig igen för att du tog tid att komma hit. Jag vill tacka för att du fick komma hit. Ja, jätteroligt och jättetrevligt. Superkul. Bra, okej. Okay. Hej då.